Titta så vacker natur vi spelar in i. Vi har lite sådana här bakom kulisserna också typ, eller hur? Får man ha, efter en scen. Hur känns det nu då? Jo, känns bra. Stora koblar nu. Min första inspelning av acting på film. Bye bye now. Jag gör det halva ön. See you soon. Nej, det förstår jag. Han skjuter mot dig. Pang! Nu känns det lite fjantigt om exempel. Thomas, ja. Du har mössa på dig. Fan. Bra! Du får inte le liksom. För så. Bra! Men Susie, nej, du får se vi spelar in film här, du är mine. Ska du också vara med? Jag vill komma upp med lyssna. Är du hungrig, gummen? Vill du vara movie star? Vill du ha mat? Ska du äta mat snart, gummen? Ja, du ska äta mat snart. Ja, det ska du. Det ska bli så gott så mumsi, mumsi, mumsi. Ja. Gå och se till Matti. Det var så konstigt. Det ser konstigt ut. Och så blir jag skuggig här också från det fönstret. It was just a dream. Oh my god, what a terrible dream. Det är ingen dialog här heller då? Nej. Men det kan inte bli för att prata med sig själv. Ja, precis. Han är trött och precis vaknat. Ja, men han kanske ska lägga sig direkt och skratta istället. Mm. Det känns onaturligt annars liksom. Jag har gått om filmrullar, det är bra att du prövar olika versioner. Ja, precis. Vi testar liksom. Så tar vi det sen som känns bäst. Ja. Ser du till? Mm. Till. Okej.